poster till SD, den frågan är död. Från alliansen så var vi beredda att diskutera med Socialdemokraterna principerna för hur de här platserna ska fördelas och att de mera ska baseras på valresultatet. Men Socialdemokraterna har sagt absolut nej till det och därmed så är frågan inte längre aktuell. Det har ju misstolkats som att jag och Centerpartiet skulle vilja öppna upp för förhandlingar med Sverigedemokraterna. Och det är helt fel. Och med anledning av det så skulle jag vilja säga att den där frågan är inte aktuell längre. Den har fallit och den är utagerad. En dag efter att alliansen meddelade att man öppnar upp för att ge Sverigedemokraterna ordförandeposter i riksdagens utskott ändrar sig nu både Centerpartiet och Liberalerna. Men Moderaternas gruppledare Tobias Billström står fast vid sitt besked. Vi vill naturligtvis att det är proportionalitetsprincipen som ska gälla. Och vi tycker att det är viktigt att man då skapar en ordning där partierna i storleksordning kan komma i fråga för de här posterna. Det har aldrig varit aktuellt för varken mig eller mitt parti eller någon annan att prata om en förhandling med Sverigedemokraterna. Därför att det skulle inte ge oss det resultatet som vi vill, nämligen en hållbar lösning på den här punkten. Ordförandeposterna i riksdagens utskott fördelas vanligtvis inom de traditionella blocken. SD har representanter i alla 15 utskott, men inga ordförande eller vice ordförandeposter. Det är mycket möjligt att vi kan tänkas bli största parti. Och att det största partiet i landet, eller näst största partiet i landet, inte skulle tillåtas få en enda utskottsordförandepost. När det sitter utskottsordföranden som representerar partier som är långt mycket mindre än oss, det blir ju någonstans demokratiskt problematiskt. När det kommer till utskottsarbetet har ordföranden en viktig roll, framförallt i att sätta ramverket för hur utskottet arbetar. En anledning till varför Socialdemokraternas gruppledare Anders Ygeman inte vill att Sverigedemokraterna ska få tillgång till ordförandeposterna. Ja, i värsta fall skulle Kent Ekeroth vara ordförande för justitieutskottet. Någon Putinkramare var ordförande för försvarsutskottet. Vi skulle ha i utrikesutskottet ha någon då som med beundran såg på Ungerns inskränkning av press och yttrandefrihet. Ygeman tolkar utspelet som ett sätt för alliansen att söka passivt stöd från SD. Det är inte omöjligt att det här hänger ihop, att det här var ett sätt att försöka säkra stöd för en borgerlig talman efter valet.